hoppar och fiskar i kanal. Jag hade tjock fisk där nere då. Nej, ingen stor fisk. Jag tailar han och hatar galla. Men det är flera sådana som hoppar kanal nu då. Var det en lax då? Ja, jag kan göra det. Mikael, håll i kameran. Filma lite. Oj. Tack, tar du med dig igen. Tack. Har du något med den? Han satt dåligt. Sidan satt han på. Ja, satt han i mun. Precis. I mun satt han. Väldigt långt fram in i mun. Ta upp han, Patrik. Måste du gå av lite grann. 6-7. Ja, något sånt. 7 är jag nog. Då är det så pass feta den här årstiden. Ja, det är fint.